Välkomna till Geovloggen. Idag är vi ute och åker lite. Vi kommer åka längs med en trafikerad väg där bilarna åker superfort och vi ska försöka koncentrera oss på att leta efter cacher. Men vi kommer också bege oss in i skogen och leta reda på olika cacher. Så häng med nu på det här fartfyllda äventyret. Vi har liksom ingen plan för dagen egentligen, utan bara logga på lite och rensa lite i vårt närområde. Vi är strax utanför Norrköping och där är de klar med den också. Den var snabbt hittad. Ska vi se vart nästa är, det är en bit bort nästa, men vi gasar på. Där fick vi inte åka in med bilen så vi fick parkera en bit ifrån och sen får vi börja gå in till två myssar som ligger här i skogen. Den första är en svårighetsgrad 4 och en terräng 3,5. Och den andra är en svårighetsgrad 3, terräng 2. Det borde inte vara några problem. Nej. Problemet sitter vi i att lösa dem och det var ett riktigt problem. Gud vad vi kämpar på de här. Gömman i en liggande och samtidigt stående spinkig gran. Mest utmaning för tungviktare var ledtråden på den första. Vi har 66 meter kvar. Så det är ju någonstans uppe i terrängen här. Då har vi tagit oss ut i terrängen här nu då. Vi är väldigt nära. 5 meter. 5 meter ifrån. Men det var ju lite högre terräng för det här. Ja, men nu har ju gått upp den här kullen här nu. Jag ser den då. Den ligger där borta. Den ser ut som den är fastkilad i den där, mellan grenarna där. Första hittare på den här rundan, det är ju strålande. Bra höstväder idag också. Hösten visar sig på sin bästa sida. Det är soligt och fint. Vi tar oss tillbaka till den där lilla vägen. De har ju röjt lite här i terrängen och klippt ner massa buskar och haft sig. Så det är lite ojämn terräng. Nu slog det, men det här var en DT vi behövde också. Så var det, vi behövde den här DT:n, vad den nu var. Det var en 4, 3,5. Vi håller på och fyller DT-matrissen, ska upp till 25 stycken av varje. Ha, det är långt kvar tills vi klarar det målet. Men små steg framåt. Nu tar vi nästa då. Den är 130 meter bort. Solen skiner och det är skönt. Jag halkade på en gren. Det är lite blött och fuktigt. Och då är grenarna hala. Vi har vikt av från stigen där och tagit oss upp nu till nästa myst. Ser du den? Där gömde den sig. Det var nummer 2. Bra jobbat. Då ska vi ta oss tillbaka till bilen som står där borta. Åka vidare åt det hållet. Det blir en stund bilåkande. Resten vi har tänkt att ta ligger längs med en väg. De har ju röjt även här så det är lite ojämnt. Så. Nu är vi ute på grusvägen. Det är mycket enklare att gå. Då har vi tagit oss ut på en landsväg och är på väg till en cache här. Det är bara några meter kvar. Carissa lite före mig. Har hon hittat den då? Det har hon inte. Då får jag vara med och leta den här gången. Jag snurrar lite här. Här har vi en gran. Det brukar vara populärt. Har den här seon att hänga i. Hänger inget där. Nej. Har du något? Men den lilla rackare. Där inne i granen gömmer de sig och berättar inte för mig att hon har hittat den. Nej, jag letar vidare. Och här finns ingenting. Och så står hon där och loggar.
Men det är ganska roligt att göra mot någon. Man, så här, nej, vi har inte hittat någon, och så står man där och skriver medan de andra letar vidare. Det är skitkul. När man själv lurar en sån. Jaha, då ska vi se. Vart vi har nästa då. Vi ska liksom åka längs med lite små vägar här. Vi kommer att se ut på en större väg. Lite längre bort här. Det är ungefär 1,7 kilometer till nästa. Så vi åker in. Hon är redan här. Ja, du sitter redan i bilen också. Ja, det är väl så snabb. Bara smyger in. Är du redo då? Kör vi. Vi är framme. Jaha, hon var redan ute. Lågt i mindre ekbuske. Det var ledtråden till den här cachen. En svårighetsgrad 1,5, terräng 2. Då ska vi se om 4 ögon är bättre än 2. Jag ser den. Det ligger något här. Den sitter fast. Pappret är blött. Oj, det var fuktigt. Är det så här blött, då får man försöka att göra det bästa och skriva. Sen får man göra en underhållslogg. Men jag lyckades få in någonting här i alla fall. Oj, det bara ramlar sönder. Så där då är den klar. Springer vi över vägen. Det är en 70-väg där. Fort det kommer bilar. Den går asfort. Nu kommer det någon. Shit. Vi hann in. Sådär. Vi ska också vända och åka tillbaka åt andra hållet. Och där har vi 800 meter kvar till nästa. På med bältet och så kör vi. Vi är framme vid nästa cache. Du har bara 7 meter från bilen. De verkar svårt med att hitta den. Ser du inget? Jag får gå ut och hjälpa till. Kan inte bara sitta här och vara lat. Ser den? Där var den. Det går bra nu. I alla fall för mig. Så där, inskriven och klar. Här var det ganska många. Säkert en 50-60-tal som har varit tidigare. Nu återställer den där. Då var den återställd. Dags att åka till nästa. Tror den är en bit bort. Då var det dags att hitta den sista burken för idag. Se vart den kan vara någonstans. Ska bara vänta ut trafiken. Och där då har den åkt iväg och lugnt över vägen. Alltså kommer den till där och det kommer en till där. Så jag får gå ner och ställa mig i diket och vänta en stund. Hopp. Mycket trafik på den här vägen idag. Man låtsas som man gör någonting annat. Typ dra i gylfen någonting som man tror att de kissar. Jag har hittat burken. Här är den. Ajta den. Sista. Om jag så skriver in mig på den här nu så trycker du på prenumerera nere i hörnet. Du trycker på tummen upp och du kommenterar gärna vad du tyckte om äventyret. Och så blir jag tacksam om du delar videon också. Så hörs vi snart på nya äventyr. Tack så mycket för att du har tittat. Hej då med er!